välkommen till 1700-talets former. I den här utställningen, som breder ut sig i tre salar på museet, visar vi ett urval ur museets samling av framförallt svenskt och franskt konsthantverk. Från några av de främsta tillverkarna och formgivarna under århundradet. 1700-talet bjuder på en variation i stil och ibland överraskar uttrycken. Här syns bland annat föremål i rokokostil som kännetecknas av asymmetri, böljande former och fantasifull ornamentering. Här syns också föremål i den försvenskade varianten av nyklassicism, den gustavianska stilen, som hämtade inspiration från den vid tiden återupptäckta antika grekisk-romerska arkitekturen. 1700-talet är en betydelsefull period för den som vill förstå formutvecklingen över tid. Och vid 1700-talet anses också den moderna designhistorien ta sin början i och med att konsthantverk började tillverkas i större upplagor och många hantverkare gick samman i gemensamma verkstäder för att effektivisera tillverkningen. Jag tänkte göra några nedslag i utställningen, så kom med!